Haube sa i förra avsnittet 12 häst. Nu ska jag säga hur man verkligen säger det. 12 hästar. 12 hästar. Idag har jag varit på ett kalas i en bowlinghall. Vi bovlade. Det var kul. Jag var den enda i mitt lag som spärrade. Jag spärrade 2 gånger. Nu är vi på väg att släppa ut hundarna. Vi har 2 hundar. Deras namn är Ebba och Alma. De bor tillsammans med 2 katter. Katternas namn är Kalle och Tinus. Kalle är min katt.